Marielle. Yes. Fråga ett. Ett av dessa djur är ett rovdjur som äter andra djur. Nummer ett, rådjur. Nummer två, ko. Nummer tre, get. Nummer fyra, varg. Alltså, det är ett rovdjur som äter andra rovdjur. Mm. Nej, äter andra djur. Rådjur, ko, get eller varg? Rovdjur. Rovdjur. Varg. Varg. Bra. Rätt där. Sida, vill du ta nästa? Ja, jag tar nästa. Okej. Marielle. Ja. Hur många procent är en fjärdedel? 20%, 33%, 25 eller 40? 10 av 10 procent. En fjärdedel, det är alltså 25%. Ja, snyggt. Två rätt av två frågor. Här kommer tredje frågan. I vilket landskap ligger Sundsvall? 1. Norrbotten. 2. Hälsingland. 3. Halland. Eller 4. Medelpad. Det ligger i Medelpad. Nej! Jo, det var det! Jag kommer ju från Härnösand, det är ju bara en halvtimme därifrån. Bra där. Skitbra jobbat. Alltså jag